guldmedalj har skett ända sedan 1942. Och priset i år, som vi har berättat om tidigare, det går till Gävle AIF. Och jag har klätt mig för dagen faktiskt i gulsvart. Och jag känner mig lite grann som, jag vet inte, basisten i Bendis orkester. För tiden innan de började stava med Z till och med. Men jag känner mig ganska nöjd. Jo, det är så här att jag gillar verkligen fotboll. Och jag gillar Mjällby AIF i synnerhet. Jag har följt laget i många år. En del skulle nog till och med säga att jag är lite fanatisk. Sådär. Och till och med att, jag vet inte, Bosse, du är här, om jag är ett arbetsmiljöproblem till och med. Nej, men det jag märker ju att folk går ju omväga på måndagarna för att slippa prata med AIF med mig. Och då handlar det liksom inte hur matchen har varit, utan det är lite mer hypotetiska frågor. Som att löken flyttades ut på vänsterkanten där i 54 minuten. Borde man inte ha väntat till 61 eller 62 minuten? Och vad fan svarar man på det egentligen? Men jag tänker att det är lite så det kan vara ute på Listerlandet eller i västra länsdelen. Det finns nog på många arbetsplatser sådana som jag som påverkar stämningen i fikarummet på måndagmorgnarna. Det är så här, Nisse, har helgen varit bra? Vad fan driver du med mig? Mjällby förlorade ju för fan med 2-1. Skulle det vara bra? Eller för att inte tala om Silla-säsongen. Som är, det är Sillastruparnas fina översättning av Sill-season, alltså den period, den tiden när transferfönstret är öppet och man spekulerar hejvilt om värvningar hit och dit. Jag har själv varit med i sådana här helt skruvade samtal liksom. Typ, Nisse, vad tycker du egentligen om Donald Trump? Vad fan, är han aktuell för Mjällby AIF? Är han vänsterfotad eller högerfotad? Lite så kan det vara. Jag tänker vi ska inte, jag kan bli väldigt långrandig när det gäller Mjällby AIF, men vi ska snabba på lite här. Vi backar bandet till november 2016. Den 4 november rättare sagt. Malmö stadion och det regnade som fan. Mjällby skulle möta Prespa Birlik och var på väg att bli historiska helt enkelt genom ett hattrick i konsten att rasa genom seriesystemet. Från Allsvenskan ner till Superettan ner till Division 1 södra och var på väg till, ja, det skulle bli helt enkelt nattsvart för gulsvart. Men det var aldrig något snack där. Vändningen hade egentligen kommit några matcher innan när Jonas Andersson tog över tränarskapet. Mjällby vann där med 3-0 tror jag. Det var självmål i tredje minuten. Joel Nilsson gjorde väl 0-2 där i sjunde redan. Och 0-3 i 33 minuten. Vändningen kom där och det var så var det helt enkelt. Man klarade kontraktet. 2017 sen blev ett roligt år och det var kval upp till Superettan, men
det misslyckades mot Örgryte. 2018 så dansade Mjällby AIF genom Division 1 södra. Och det ska ju sägas att Division 1, det är ingen lätt serie. Det är ingen elitfotboll egentligen så, men lagen i Division 1, de elitsatsar. Och så att det är en helt skoningslös serie. Men en fantastisk charmig serie, och jag kan passa på att gratulera FK Karlskrona till att ha tagit sig upp. Och jag hoppas att ni stannar kvar i Division 1 södra. Jättekul. Vi lansade igenom där och 2019 sen så hände det helt otroligt att ett nederlagstippat Mjällby faktiskt bara springer rakt genom Superettan, och det är därför vi står här idag. Det är helt otroligt och det är helt fantastiskt att Mjällby AIF på ett så inspirerande sätt, både för idrottare och för alla andra, liksom visar att omöjliga egentligen är möjligt och att en humla kan flyga. Det är jättestort. Jag ska läsa motiveringen här och innan jag gör det så ska jag bara säga att jag sitter inte med i juryn. Ni fattar kanske. Jag är lite utslängd.